Alright, efter den lite mystiska tystnaden så kör vi igång. Det heter Skogsbangers från Motala. Tyvärr är vi inte alla med idag, men vi kör ändå. Första låten heter Slaves of Freedom. Kommer inte funka. You'll never know what a freedom like. Freedom like.
Invasion, eller? Yes. Kör vi invasion. Ja. Nästa låt finns det mycket att säga, men jag har inte tid med just nu, så vi hänvisar istället till boken om The Crazy Men Band. Där står hela historien. Kan du kolla upp istället? Låten heter och går så här. Men innan dess, när man var lite yngre, så man var, rädd, var man lite rädd för att bli kallad en supertunt. Men inte nu längre. Vi struntar i rädslan och kör på. Thank you.
Sista låten då. Den här handlar om cirkus. Ja, precis. Cirkus. Clown Doctors. Det handlar om att ADHD-medicinen inte funkar, utan att det bara drar ut i skogen. Hugger lite ved så blir man fin och lugn. Tack för oss, heter The Skogsbangers från Motala. Thank you.
Thank you.